Också, ingen aning. Ja, hoppas det. Martin! Tänk
Frampe kommer drivande. Kan du dra iväg höger upp då? Det är bollen. Andra bollen! Astrid!
jag har Elman, Johan! Va? Köra nu om du vill. Tar vi nästa då? Jogga grön! Come on, man!
gå rakt ut. Hjalmar! Viktor! Hjalmar! Ja. Roga gröna! Det går så långt igen. Kom! Kom! Viktor andra mål! Hjalmar! Roga gröna! Kommer fart! Bra! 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 Sätt andra spel. Men mitt är alternativ i mitten. Kom igen! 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 Kom igen!
vi testa. Ja, hon är god, hon är god. Vad kommer? Vad är det? Testa! Oh,
Kom! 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 Är du en grön? Jag vill inte!
Vad
Kom igjen!